timme kanske till Helsingborg, så vi kör. Helsingborg på den nya stationen på spår 7 A specifikt. De har delat upp i 6, 7 A och B liksom. Och ja, om ni som kan Helsingborg central under på spår 5 då. Men det där borta, bara där borta. De fortsätter av någon anledning inte fram dit, men det finns i alla fall. Det är bara att det inte finns någon perrong där. Men om man nu ska dra någonting första intrycket här, så är det väl, känns ganska modernt, välgjort. Den där verkar vara lite knasig, verkar inte riktigt funka. Ankommande tåg på nästa station kan man typ läsa i två rader, men de verkar lite kvitta om man säger så. Så jag har lyckats hitta ett väderskydd av en ny sort som jag inte har sett innan. Visst, bänk här inne liksom, det finns bänkar där ute också ju. Men vill man sitta skydda från vinden och regnet, jag menar, det finns ju ändå tak här. Fast det är ju inte så att det är tak specifikt över väderskyddet, utan det är mest bara att det är tak över hela perrongen, som jag bara får tak i det här lilla vindskyddet också. Vilket ju är skönt. Men jag tänkte berätta varför de här perrongerna har kommit till nu liksom. För enkla anledningen är att det börjar bli trångt på Helsingborg C, spår 1-4, som ligger där borta. De får helt enkelt inte plats med alla tågen där, och om nu trafiken ska fortsätta öka i framtiden så behöver man fler spår här. Så därför har man byggt två nya spår här, där tåg söderifrån kan komma in. Kommer antagligen främst bli tåg från Råbanan, alltså Eslöv och Teckomatorp, och tågen från nästa håll som kommer att vända här. Jag tänkte dessutom nämna det att de här perrongerna, de ligger ganska långt söderut. Det ni ser här, det är södra änden på Helsingborg C-spår 1-4. Så jag menar, de är ju rätt långt söderut. Dessutom, de här går 250 meter längre söderut. Så det gör att Helsingborg C från och med nu kommer vara rätt så avlogstation. Och det får ju också följdeffekten att i och med att ni ser den bron där borta, det är en gångbro. Den ligger borta vid busshållplatsen Helsingborg tingshuset. Och den gör faktiskt att man kan ta stadsbuss från ena änden av Helsingborg central till den andra. Vilket är precis vad jag är på en etta mot två. Så bara för att så tar jag helt enkelt den här bussen från Helsingborg central ner till tingshuset. Så helt enkelt, tingshus och busshållplats där och ny tågstation här. Och då för att binda ihop tingshuset med den här nya planen, så har man byggt en trappa ner som är extremt avlång. Nej, men det är liksom att det är 3, 1, 2, 3, 4, 5 trappsteg i taget. Och sen får man gå fram typ, jag vet inte, 2-3 meter åtminstone. Så jag menar, det tar ju en stund att komma ner. För utom just här på slutet, var här får man faktiskt hela 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, några stycken. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 trappsteg får man precis på slutet. Så varför inte bara göra lite jämnare, eller så kan du inte bara trappa lite längre bort. Eller perrongen kanske är lite för smal för det, jag vet inte. Kanske har något med det att göra. Och att denna stationen går så långt söderut, det föranleder ju lite frågan att om man nu kommer in på de här perrongerna och ska byta till ett annat tåg, vilket sätt är snabbast? Är det liksom snabbast att gå in till Helsingborg C, eller ska man ta sig upp till tingshuset där borta och
vänta in en buss. Och alltså, det beror nog snart på. Sitter du längst fram i tåget så är det nog snabbast att gå hela tiden. Är det två tågsätt och du sitter längst bak så, alltså, och det finns en buss som avgår inom de kommande 5 minuterna, så kanske det kan vara ungefär lika snabbt att ta bussen. Men jag tror fortfarande i fortsättningen att det kommer vara liksom gång som är snabbast sättet inom den här stationen, även fast man kan ta bussen. Och det var helt enkelt allt jag hade här för idag. Alltså, det här är egentligen ingen stor grej. Det är bara 2 nya spår för att öka kapaciteten här något, helt enkelt. Som förhoppningsvis kommer bli okej, väl använda i framtiden. Men vi ses väl i nästa video. Så jag ska med en och tåg söderut nu. Och så ses vi. Hej då!